Hallå allesammans och välkomna till Google Feud, det här på Dunderspelar. Förra gången så var det Terrys avsnitt, ja. Den här gången så hoppas vi väl att det är kanske någon annans avsnitt, vi får se. Vi kan länka till förra avsnittet i beskrivningen, ja. Det var väldigt kul avsnitt. Väldigt kul avsnitt. Vi hade superkul med det. Gillar ni den här serien så tar man jättegärna upp den, för vi har väldigt kul när vi gör det. Ja, det tycker jag med. Men vad ska vi gissa oss fram till nu då? Vilken kategori vi börjar med Culture. Game show about. Den här var svår. Game show about, det är en konstig sak att säga i fikarummet. Ja, precis. You know, that game show about Japan. Japan. Det måste ju folk söka på, de dumma i huvudet. Walls. Nej. That game show about water. Water. Men vad har men de sedan? Game show about video games. Nej! Jag köper inte. Nej, inte jag heller. People! My feet smell like... Feet. Feet. Okay. My feet smell like... Smell like The Rock. My feet smell like sweat. Jag vet inte hur det sa vad. Inte heller. Men det var fel. Socks. Oh, socks. Nej. Weed. Vinegar, bleach, poop, cheese, okay. Ja, men... cheese, fish, okej. Okay. Okej, okay, jag fattar cat inte. Pee, nej. Charles Manson. Charles Montgomery, finns det någon som heter så? Jag hoppas det, jag vet inte. Charles... Jag vet inte om det sa så här. Nej, det fanns inte. Charles in charge. In charge. Xavier. Charles Xavier. Nej. Pug! Schwab! Buckley! Woodson! Jag vet inte vilka det här är. Charles Bronson. Jag vet inte vilka det där är. Vi tar names igen, nu jäklar. Nu kör vi! Gerald Butler! Butler. Nej, okej, fuck you. Stavas det inte så? Ja, jag trodde det gjorde det. Gerald... Nej, han heter Gerard Butler. Gerard Butler! Det är Gerald. Gerald Ford. Va? Ford? Jag vet inte att det fanns någon som heter Gerald Ford. It's the founder of Ford. Är det Gerald Ford? Gerald Ford. Jag tror det är Henry Ford. Jag ska kolla vem Gerald Ford är. Sök på Gerald Ford. Henry Ford låg ju mycket mer bekant faktiskt. Gerald Ford. Gerald, ja, nu kollar det här. Men det är en gammal president! Aha, en gammal president. Såklart. Som sen också grundade Ford. Gerald President. Gerald USA. Jag väntar. Gerald Ford Airport. Ford Museum. Gerald Holmes, Gerald finally Dobry. Nu blir question, vi tar en paus. Why did they build the wall of China? Why did they build the building? Okay. The Eiffel Tower. Den är nice. Why did they build the pyramid? Titanic. Varför byggde de Titanic? Jag ska åka i båt, fattar du väl? Eiffel Tower, så där stavades det alltså. Okay. Berlin Wall, the Great Wall of China, inte Wall of China. Nu skrattar ni i kommentarerna, men vi var något på spåren. Russell Crowe, stavas det så va? Ja, det. Russell Brand. Brand. Russell Wilson. Wilson. Russell Westbrook. Westbrook. Russell. Ja, jag låter dig fortsätta ostört. Russell Ivanhoe. Nej, det var på. Russell. Vad heter? Nej, det är Rusty han heter i Per och Farsa. Russell. Hey, Russell, come here, Russell. Russell Movies. Yep. Nej. Russell. Det finns alltså en Russell som är mellan Westbrook och Wilson. Ja. Russell. Men det kan ju vara så här, Russell Westbrook Movie. Alltså förstår du, det kan ju vara sånt där. Russell Westbrook Stats. Där var den! Där satt den. Man tänker sällan på att det kan vara sådana här kombinationer. Det här är ju vår bästa runda hittills. Det här är vår bästa runda hittills. Russell... Någonting med... Jag vet, de måste jag söka. Russell Brand Movie. Nej. Ja, men vi har ett försök till då. Russell Crowe Movie. Den är bra.
Okay. Russell Simmons Peters. Russell Simmons, okej. Okay. Okay. Ah, men det var, men den var superbra. Okay. Superbra var det. Vi tar People. How to raise your kids. Your kids. How to raise how to raise your salary. Ooh. How to raise your boner. Okej, okay, den var. How to raise a child. How to raise a... Men vad vill de veta då? HDL, credit score, money, how to raise credit money. Score. Chicken. How to raise chicken. Chickens kommer, sen kommer a boring girlfriend. Hur man uppfostrar en tråkig flickvän. Okej. Okay. Det ska jag names jag vet ändå. Virginia Tech. T-E-C-H. Okej. Okay. Virginia Woolf. Virginia... Nope. Nope. Vad finns det då för Virginia Tech? Men vi skrev ju Tech! Va? Vi måste ha stavat fel. Jag måste ha stavat fel. Ja, det där är skandal. Skandal. Det var Tech jättejobbigt. Football Beach. Woolf var också där, kolla. Ja, med två O. Ja, ah, okej. Okay. Det är lite bullsh. Men vi kör väl en till, eller? Questions? Absolut. Questions? Does the moon, does the moon have... Water. Water. Does the moon have a moon? McDonald's? Nej, inte med. Fast det skulle inte vara jätteförvånande om det är den första restaurangen på månaden. Det är McDonald's. Ser man upp. Var det där livet har sina goda stunder? Ja, livet har sina goda stunder. Deras slogan på den tiden. Mats Sundin var ansiktet utåt. Ja, det var goda tider. Ja, livet hade sina goda stunder. Ja, precis. Does the moon have life? Ja, precis. Aliens kan vi ta. Och oxygen. Does the moon have... Vi får tänka på att det är amerikanskt, så du måste ha väldigt lätta ord. Det får inte vara för svårt. Does the moon have... Does the moon have... Cheese. Ja, den tror jag faktiskt kan vara... Stavas det så här? Ja. Nej. Does the moon have an atmosphere of gravity? A name. The name. Name, den heter ju månen. Ja, den heter ju a moon. Ja. Okej. Okay. Names, den är bra. Linda McMahon. Linda, skriv det. Oh, hon fanns Linda med. McMahon. Linda McMahon. Linda... Jag vet inte vem är Linda. Linda... Linda... Linda? Linda! Linda! Lägg av Linda! Ja, jag och så ska du höra vad jag säger där. Linda. Ja, jag har ju faktiskt inte en aning. Linda... Barclay. Och den är ofta med. Linda... Linda, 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 Linda. Linda, Linda. Linda, Linda, Linda... Big Brother? Nej, jag vet inte. Linda... Evans, Blair, Hamilton... Nope. McMahon nope. Var den enda. Ja. Vad ska vi ta? Vi tar People då, det gick inte så bra där. I love the feeling of being... Alone måste vara. Alone. Men det är så sjukt, det är bra gissningar! Drunk, antar att någon amerikan. Feeling of being high. High. Of being... In love. Ja, den var till loved feeling of being loved. Loved. Nähä, skit i då. Dun, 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 vi har ändå tagit tre stycken. Ja. I love the feeling of being. Being, I love the feeling of being drunk and high. Nej, jag tror inte det finns. Of being... Jag vet inte, of being... Pampered. Jag vet inte. Fat. Full. Anonymous in a big city. Det var konstigt. Det var Anonymous in a city. Ja, det var specifik. Har vi tid för en till? Ja, absolut. Vi har tid för en till. Absolut. Ska vi köra questions? Ja. Has a person ever been... Ja. ever been to jail? To jail. Have a person ever been on the moon? Nej, det är ju chockerande. Ja, det är chockerande. Has a person ever been... Ja, men det är ju något så här dumt. Has a person ever been a cow, typ är det ju. Ja, men kör cow. A cow. Nej, men det kommer ju vara något. Mailed. Det är ju en bra fråga. Det är en bra fråga. Mig väldigt ofta om någon har blivit skickad på posten i paket. Faktiskt. To Mars, swallowed by a whale, born with a tail. Det här är ju faktiskt frågor. Bra för en gångs skull. Frågor. Jag tycker vi kör en till. En sista så är vi klara med det här sen. Ska vi köra names igen då? Lauren... är det här den vi vill avsluta med? Nej, Lauren... Graham... Okej, vi kör inte namn. Vi kör inte namn, den var lite svårare. Ska vi köra culture? Culture, det var... Culture. Sparkling vampires. Water. Vampires. Vampires. Men det är ju... Sparkling... Sparkling... Då vet jag inte vad vi ska ta. Sparkling soda. Soda. Nej. Sparkling...
Would you like some sparkling water? Sparkling water. Sparkling drink. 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 För jag tänker sparkling water bad typ. Nej, det fanns inte heller sparkling. Okay. Okay. Men vi är klara med det här avsnittet för idag i vilket fall som helst. Tumma gärna upp videon om ni gillar det här så syns vi. Tumma upp den för Terry som Terry. Ni säkert har sett i förra avsnittet. Terry! Tumma gärna upp den om ni gillar det här så syns vi snart igen allihopa. Hejdå! Toodles!